Hej och välkommen tillbaka till kanalen och till den här videon som handlar om hur du håller dina nyårslöften eller dina mål. Jag fick en fråga från en av er som tittade i höstas hur man, alltså mina bästa tips för att liksom uppnå och hålla sina mål. Inte hålla mål, men uppnå sina mål eller hålla sina löften i det här fallet. Och jag tänkte det var en jättebra fråga och jag har ganska mycket tankar och idéer och liksom beprövade metoder för att göra det här. Och jag tänkte att det är bra att passa på att spara den frågan till nu. För att hur många av oss har inte stått där med sin lilla skumpaglas och klockan slår 12 och det blir ett nytt år och tänker så här: i år, det här året som kommer, det är året då jag blir mitt bästa jag. Och hur blir man sitt bästa jag? Ja, det är ju upp till var och en, men jag tänkte i alla fall att jag skulle tipsa om, jag tror jag har 10 stycken liksom olika knep, tips, metoder för att liksom hålla, göra bra, sätta bra mål, sätta bra löften och hålla dem. Men är du ny här på kanalen? Välkommen, jag heter Stina. Jag postar videos 2 dagar i veckan, är ambitionen i alla fall. Torsdagar och söndagar om sådana här saker som att hur du får ett drömliv som du vill ha. Och att drömliv för mig inte är ditt drömliv. Så man har ju alla olika, vi har ju alla olika liksom idéer och ambitioner och drömmar om vad vårt eget drömliv är. Så man behöver liksom inte jämföra med någon annan, utan det är utifrån dina egna förutsättningar. Men jag gör också videos om hur du skapar ordning i ditt liv, i ditt hem, i din miljö, i din garderob. Ja, alla saker man kan ha ordning på, det har jag liksom got you covered på det. Och sen andra liksom livsstilsrelaterade videos. Så lite vloggar och lite sådär. Och lite mycket heminredning har vi på sistone. Vi har precis firat 1 år i den här lägenheten. Så jag har verkligen mycket heminredning under 2020. Kommer nog bli, inte kanske, jo. Jag har en hel del roligt planerat inför 2021. Nej, vänta. Så är 2020. Gud, det här är så förvirrande. Jag hade jättemycket inredning 2021. Det kommer bli en hel del, inte lika mycket, men en hel del liksom room makeovers 2022. För att nu när man bott här ett år så, ja, men man har lite nya idéer. Men det ska vi inte prata om idag. Men är du redan prenumerant, välkommen tillbaka. Jag ber om ursäkt för att jag bara liksom försvann några veckor. Jag tog ett jullov. Mer om det lite längre fram här i januari. Varför jag behövde liksom en break från YouTube. Men nu är jag tillbaka. Energin är på topp. Och jag har så mycket fram emot att spendera 2022 med dig. Här på YouTube. Men nu sätter vi igång med det här. För att det är väl därför du klickar på den här videon. För att du är nyfiken på hur fan du ska göra de här nyårsmålen. Och mitt första är just det där med nyårslöfte. Fundera på om löfte är rätt ordval för dig och för ditt år. För mig är löfte någonting nästan så här tvingande, om du förstår vad jag menar. Alltså det känns som att man liksom, jag lovar att jag ska göra det här. Jag lovar att gå ner i vikt. Jag lovar att äta mer grönsaker. Jag lovar att skaffa ett nytt jobb. Det känns som att om man liksom, att det är liksom som att det är liksom ett tillfälle. Ett löfte är liksom en, det är lite svårt att förklara. Men vad jag vill säga är att du kanske ska fundera på att skifta till ett annat ord. Kanske välja nyårsintentioner. Det är lite mjukare, det är lite mer en riktning. Eller nyårsmål om du vill ha någonting som strukturerat. Men just löfte känns som så här, det är någonting man jobbar mot. Och som man antingen klarar eller inte klarar. En intention är ju en riktning. Så då tänker man att jag jobbar mot det här mål, liksom den här intentionen. Min intention för 2022 är att ta mer bättre hand om mig själv. Då är det inte så här, om man inte lyckas träna de där 5 gånger i veckorna som löftet är. Då har man fortfarande uppnått jättemycket ändå. För att intentionen var att träna 5 gånger i veckan. Men nu blev det 4 ibland och blev 3 ibland. Viss vecka blev det ingen alls och viss vecka blev det 6 gånger. Men då har jag i alla fall följt min intention över det här året. Eller mål. Om man vill ha mer, om du är som mig som behöver liksom skriva ner och strukturera och liksom stapla upp. Då kanske nyårsmål är bättre. För liksom sök lite på den karamellen. Fundera på så här, löfte, är det någonting som gynnar mig? För mig personligen så är nyårslöfte, har jag inte haft på flera år. Just på den anledningen att jag känner att det liksom är så här, som en blöt filt nästan. Så här, nyårslöfte, att det är så här betungande. Medan nyårsmål eller intentioner inför det nya året känns mycket mer så här
så spritter lite i mig. Och liksom jag känner mig såhär, nu vill jag sätta igång. Så här, nu kommer nya året och nu vill jag liksom, jag vill bara liksom bli mitt bästa jag. Ja, du fattar. Så det är nummer ett. Fundera på om nyårslöfte verkligen är rätt vokabulär för dig. Det är det inte för mig i alla fall. Utan du förstått. Men om vi går in på löften eller framförallt mål. För låt oss prata om mål från och med nu. Ett mål för mig måste vara smart. Alltså du, jag vet inte om du har hört talas om det här. Men det finns ju någonting som heter så smarta mål. Och det är inte att de är liksom lite mer clever än andra. Utan det är att de har liksom vissa mätinstrument för att verifiera att det här är ett mål som är vettigt. Och det är SMART, alltså specifikt, mätbart, accepterat, realistiskt och tidsbestämt. Och det finns ju på engelska också, men de har lyckats översätta lite yxigt bra, men till svenska. Jag tänker vi kör svenska. Så, för till exempel, om ditt mål är att äta grönsaker varje, eller grönsaker, eller, det här såg jag på en annan tjejs kanal, så Vassar Beauty. Hon har som mål, vilket jag tycker var ett ganska bra mål. Sen kommer på att jag redan, då har det här målet för att jag gör redan det här. Men om du inte gör det, så äta grönsaker, frukt eller grönsaker till varje måltid. Alltså det är liksom antingen frukt eller grönsaker eller fler grönsaker eller fler, ja, du förstår. En måltid, du får inte, du passerar inte en enda måltid utan att någonting frukt eller grönt är på tallriken. Då, för att kunna göra det här målet så måste man kunna se, ja men är det här specifikt? Ja men det är det ju. Äta grönsaker eller frukt varje måltid. Väldigt specifikt. Det är inte så här, jag ska äta mer frukt och grönt. För det är inte särskilt specifikt. Jag har när och hur och varför. Varför då? Liksom, det är alldeles för vagt. Och då gör det att du liksom inte blir riktigt kommittad. Men om du säger, jag ska äta antingen minst en grönsak eller en frukt till varje måltid. Då är det verkligen så att du hjälper dig själv på vägen. Är det mätbart? Ja, det är ju lätt att kontrollera. Nu sitter jag här inför en måltid. Har jag något grönt eller någon frukt eller grönt på tallriken? Ja, nej men check på den. Eller nej, men då får man kanske gå och hämta sig en gurka eller en avokado eller en äpple eller vad det nu man vill ha för någonting. Så att man ser till att man har det i varje måltid. Och det är lätt att komma ihåg. Så det är väldigt mätbart det här. Man äter ju liksom flera gånger om dagen. Så det bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Och det är någonting som du alltid gör. Det andra är accepterat. Är det här någonting som jag vill? Alltså du kan inte ha ett mål som är liksom alldeles för långt ifrån din egen liksom vilja och din egen liksom, ja men, önskan. Så för mig hade det kanske till exempel varit lära mig att rida. Alltså, jag har liksom ingen ambition att lära mig rida. Och jag tycker inte ens att det är intressant. Och jag är inte så himla, jag är inte överförtjust i hästar. Alltså jag har ingenting emot dem. Men jag tycker de är lite stora och läskiga. Då kanske inte jag ska ha det som nyårsmål. Alltså jag kan inte ha någonting. Eller som hennes med grönsaker. Och för mig är det liksom inte relevant. För att jag har ju inte, jag äter redan grönsaker och frukt till varje måltid. Så man måste hitta någonting som är liksom viktigt för dig. Alltså, du måste känna så här att det här målet är någonting som gör mig lyckligare, gladare, mer tillfreds, friskare eller någonting. Alltså, så att du känner att det liksom är värt att investera i. Det andra är realistiskt. Är det här genomförbart? Och i det här fallet då, vid liksom exemplet att äta grönsaker, frukt eller grönt till varje måltid. Det skulle jag säga är genomförbart för alla oss. Men hade det varit så att du är liksom vanlig ätare, eller vad ska jag säga, du allätare idag och sen från och med imorgon ska du äta 100% veganskt. Det kanske inte är realistiskt att gå så fort fram. Man kanske behöver liksom göra det lite i taget. Man kan inte gå liksom man kan inte köra från 0 till 100. Alltså det är liksom inte, eller typ, för mig hade en orealistisk mål varit att jag ska springa maraton 2022. För att jag gillar inte ens att springa, och springa maraton som är liksom jättelångt. Eller typ göra en Ironman. Alltså du vet, någonting som är alldeles för långt ifrån min comfort zone. Alltså den får liksom bara vara precis utanför comfort zone för att det liksom ska vara realistiskt. Och sen tidsbestämt. Det här är superviktigt när du skriver ner dina mål. Och ska det vara liksom under hela 2022? Eller ska det vara så här de första 3 månader, sen ska jag göra någonting annat? Du får liksom bestämma, se till att alla dina mål är tidsbestämda och när du har liksom deadline. För du måste, kan liksom inte vara för svävande och säga, jag ska äta mer grönt i framtiden. Alltså det blir liksom för, det måste vara okej. Okay? Och det är liksom, det här leder mig in på nästa tips eller nästa liksom strategi kring mål. Det är att alla mål eller alla nyårslöften inte behöver sträckas över hela året. Och det behöver inte se likadant. Som till exempel om jag har som liksom långsiktigt mål att träna, vi säger 4 gånger i veckan.
Vilket är så här, det är ju rimligt. Om man är om man tränar redan några gånger i veckan och sen så vill liksom, eller att man tränar så och sen går till fyra gånger i veckan. Visst. Men för mig som har inte riktigt varit så här 2021, det var inte riktigt träningens år för mig om man säger så. Det är helt orealistiskt för mig då att gå från noll eller typ en halv träning i veckan till fyra gånger i veckan. Det är liksom, det går inte. Men jag kanske vill dit under 2022 och då tänker jag så här, men om jag delar upp året, de första typ tre månaderna kanske jag säger att, ja, men de första tre månaderna ska jag träna två gånger i veckan. Det är liksom alldeles lagom. Eller kanske bara en gång i veckan. Alltså det, man får lägga upp sin liksom. Det ska vara, den tröskeln ska, första tröskeln ska vara ganska så här, ganska minimal. Alltså det ska inte vara jobbigt. Utan det ska vara så här, någonting som man ser fram emot. Och någonting som jag kan liksom, ja, men verkligen doable. Så jag behöver inte justera så mycket mitt eget schema. Behöver inte göra så mycket tid. För två gånger i veckan det hinner jag med. Sen är det de tre månaderna gått. Och man har gjort de här två gånger i veckorna. Och blir det typ en gång i veckan någon gång. Och noll gånger i veckan någon gång. Och tre gånger. Det är väl inte hela världen. Men alltså ungefär två gånger i veckan. Man får inte tänka så här, nej men den här veckan blev det noll gånger. Så nu behöver jag aldrig mer träna. För nu har jag typ inte hållit mitt mål. Hållit mitt löfte. Nej, men du kan fortsätta. Imorgon börjar vi om. Men efter tre månader så kanske jag går upp på tre gånger i veckan. Och så kör jag det i tre månader. Och då är jag liksom uppe i ett halvårs bra träningsrutin. Och jag är uppe i tre dagar i veckan. Och då kommer den där fjärde dagen bara slurpa med av farten. Liksom månad sex och framåt. Och då när jag målet är slut, då är jag ju uppe på fyra gånger i veckan. Men jag har liksom tagit, jag har lurat mig själv dit så att säga. Nej, men jag har tagit det liksom baby steps istället för att liksom gå all in och bara 100 km i timmen. Och sen blir helt slut och sen tröttna. Då tar det lite taget. Och det här går ju att göra för allting. Det här är så här, om vi tar grönsaksexemplet så kanske du tycker att det är för jobbigt. Att du äter inga grönsaker idag, säger vi. Och du tycker att det är för jobbigt att göra det på tre dagar måltider eller på alla måltider. Då kanske du säger, men jag ska ha en måltid som jag har liksom, de första tre månaderna. Och sen månad två så ska det vara på två. Och sen på månad tre, eller vad det nu. Dela upp det i små liksom, portioner. Det gör att det blir mycket, mycket lättare. Och det är absolut allra viktigast för stora mål. Alltså du kan inte ha ett stort mål liksom så här, som är liksom nästan ouppnåeligt. Nej, det är inte. Men det ska ju inte ha några mål som är ouppnåeliga. Men säg att det är stort. Vi tar ett exempel för att vi ska göra det tydligare. Till exempel, vi säger att under 2022 då ska jag ha en ny bostad. Okej. Så då är liksom slutdelen av det här målet är när jag har nycklarna till min nya bostad. Då måste jag ju backa bandet och göra små liksom delmål. Vad är det första jag behöver göra? Jo, men jag kanske behöver kontakta banken för att höra dels här, ja, men hur mycket pengar. Allra första kanske jag måste säga, vad är min nuvarande bostad värd? Och man kan göra värderingar, man kan bara titta runt. Och sen kontakta banken kanske och fråga sig, men hur ska jag göra nu? Jag skulle vilja byta bostad. Kan jag sälja först eller ska jag köpa först? Vad är liksom bäst för min personliga liksom upplägg? Efter det kanske när jag vet det så kanske jag behöver göra liksom önskelistan. Vad är det jag vill ha i mitt nya boende? Vad är liksom must haves? Och vad är nice to haves? För att en del saker behöver man. Och en del saker behöver man. Så du får liksom. Vad är liksom minimalt. Så att det här kan vi inte. Det här kan liksom inte jag bortse ifrån. För mig hade det varit så. Ja, men barnen behöver varsitt rum. Vi behöver bo liksom hyfsat nära skolorna. Jag vill ha. Ja, vad är det nu kan vara någonting. Skit, strunt samma. Nu kommer jag bo. Jag kommer inte byta bostad i år. Men ja, om du har det. Och sen kanske man behöver gå på lite visningar i områden som man har tänkt sig. För att tänka sig, vad är det vi får för pengarna? Vad har vi råd med? Och kanske justera sin önskelista. För du vet, man sitter vid det skrivbordet och bara, ja, men det här vill jag ha. Och sen bara, ja, det hade kostat 20 miljoner. Då kanske jag ska gå ner till min egen budget och se vad man får för det. Så man måste liksom göra lite research, man måste undersöka. Så att, gör alla de där små delmomenten som delmål. Så att du liksom känner att du kommer vidare. För att det är så här, om du sitter så här, men jag ska byta bostad. Och sen vet man inte vad man ska göra liksom nästa steg. Gör en gameplan. Och så gör de där planen. Varje steg är liksom ett delmål som du bokar av. För då ser du hur mycket närmare du kommer till ditt slutgiltiga mål. Nu var det här med bostad, men det går ju att göra med det mesta. Jag tror du fattar. Jag fattar poängen. Och jag skulle också vilja säga att
ofta när man står där liksom på nyåret så rabblar man på allt vad man ska göra för nästa år. Och det är jättehärligt. Jättemysigt att ha så mycket inspiration och så mycket idéer om vad man vill åstadkomma. Och det ska du absolut ha och det ska du komma ihåg. Men jag tror inte att du kommer kunna göra allting samtidigt. Jag tror du behöver liksom prioritera bland dina mål. Vad är viktigast för dig först? Jag tänker att man behöver också få lite momentum. Man behöver känna så här, och ta gärna ett ganska lätt mål som det första målet. Så att du känner så här, men nu är jag på gång, jag är på väg. Och tar, så att ju mer du liksom jobbar mot dina större mål och bockar av dina små mål, desto mer kommer du liksom känna att du har energi och ja, men vill liksom göra klart allting. Förstår vad du... Förstår, jag hoppas du förstår vad jag menar. Och jag också tycker jag är super viktigt är att målen eller visionerna eller intentionerna är luststyrda och att du inte är liksom måsten. Om vi säger så här. Ja, men jag kan ta en sak. Jag skulle vilja till exempel just det där med träningen och med maten. För att 2021 var ju, som alla vet, som du säkert också upplevde, de här lilla världsliga saken som en pandemi. Och jag har rört på mig alldeles för lite, jag har tagit alldeles för lite initiativ att äta bra grejer. Så att jag har massa kläder som jag älskar i min garderob som jag inte ryms i längre. Alltså de är alldeles för små. Och det är såhär, visst jag kan köpa nya kläder, men det är ett, dyrt, två, dåligt för miljön, och tre, jag har ju massa kläder som jag verkligen tycker om. Varför ska jag köpa nya? Istället så ska jag faktiskt ta hand om mig själv. Min, liksom, jag ska ha en slags hälsoboost. Och träna mer, men inte träna liksom, jag kommer inte gå på 4 gånger i veckan, utan jag kommer göra mitt eget liksom, jag kommer följa mitt eget råd och gå på lite grann och justera liksom kosten allt eftersom. Inte göra någon cold turkey, inte göra 100%, utan bara så här, hela tiden ta små steg mot mitt slutmål, vilket är att komma i mina kläder. Det är liksom inte så här, jag ska gå ner 25 kilo eller jag ska gå ner så här många kilon eller jag ska få plats i den här, alltså ingenting sånt, utan jag bara säger, jag vill bara få plats i mina kläder som jag hade för typ innan pandemin. Det är liksom målet. Och det är ju inte helt orimligt. Men eftersom det har tagit 2 år och växa ur dem, så antar jag att det kommer minst ta 1 år att växa i dem igen. Så jag får liksom ha lite, alla kläder är inte för små. Men du vet, de här liksom, några kläder är för små. Okej? Och då är det liksom så. Och då är det, det hade kunnat vara så här, hade jag sagt att jag skulle ner 25 kilo. Utan liksom en varför. Då känner jag att det hade varit ett tvingande mål. Men om jag säger att jag vill liksom bli mer hälsosam för att komma i mina älsklingskläder, då är det liksom lustigt. För att det är ju det, mitt mål är att komma i mina kläder som jag verkligen, verkligen tycker om. Jag förstår skillnaden. Mm. Hoppas det. Och det är så att om du har jätteambitiösa mål, eller väldigt många, då kommer du att misslyckas. Alltså du kommer att misslyckas med något mål. Och vet du vad? Det är inte hela världen. För om du liksom inte håller, om du kraschar, bli inte arg på dig själv, och sätt dig ner och fundera såhär, okej, är det här verkligen ett mål som är viktigt för mig? Har jag valt att prioritera det? Om du inte har det, så finns det en anledning. Och då kanske det är så att det här målet kanske inte är någonting för dig. Men är det så att du känner, men jag vill ha kvar målet för att det är viktigt för mig. Även om jag har inte prioriterat det rätt. Men det är viktigt för mig. Liksom min hälsa. Eller min glädje. Eller min liksom. Ja, vad det nu kan vara för någonting. Så fundera på så här. Okej, men jag behöver kanske justera det här målet lite. Det kanske är felriktat. Det kanske är så där, gå ner 25 kilo istället för bli hälsosam så jag kommer i mina kläder. Alltså du kanske behöver liksom formulera om dig så att du har, så att det blir ett luststyrt mål istället för ett tvingande mål. Men det kan vara också att jag bara lägger ner det. Jag har lagt ner massor med mål genom åren. Och det är inte hela världen. Alltså det är så här, jag tänker att när jag satt och skrev dem så var jag så här peppad och sugen, och sen så hände andra saker i mitt liv som gjorde att jag var så här, nej men det här är inte lika viktigt för mig längre. Då får jag hitta på nya mål istället. Jätteroligt. Och jag liksom skäms inte för det, och jag känner inte att jag är inte arg på mig själv för det, utan det är så här, det är livets gång. Man kommer inte kunna hinna med allting, och man kommer inte kunna tycka, det som jag tycker är viktigt idag är inte nödvändigtvis viktigt imorgon. Och man får liksom ha förståelse för, och liksom för sig själv, att man växer och att man utvecklas åt olika håll och så. Så är det. Det är okej att ändra sig.
Men om du har några mål nu som du känner att de här kommer jag inte, vill jag inte misslyckas med, de här är jätteviktiga, då är det ju så himla viktigt att du avsätter tid och prioriterar dem. Vi går tillbaka till grönsaks, grönt, frukt och grönt målet, för jag tycker att det är så himla så här, talande. Om du inte ser till att du har frukt och grönt hemma, då är det ju helt omöjligt för dig att ha det på tallriken varje måltid. Så då behöver ju du planera liksom, okej, nu ska jag åka handla, vilka grönsaker, vilka frukter ska jag köpa för att de ska bli, alltså så här, som du är sugen på, liksom. Gurka kanske inte är jättekul, eller lipersallad, du kanske inte tycker om det, utan du kanske älskar paprika. Men se till att du alltid har paprika hemma, för då vet du att paprika kan du alltid ha på tallriken, för det tycker du alltid om och det fungerar alltid. Så låt liksom även frukt och grönt inköpen vara luststyrda, men se till att det alltid finns hemma så att du inte kan göra fel, eller gör fel, men så att du inte kan missa det här på grund av att det inte finns. Så skapa rätt förutsättningar för dig och dina mål. Är det att du vill lära dig springa, men se till att du har ett för bra skor så att du liksom kommer iväg och inte blir skadad. Se till att du tar avsätter en tid. Jag menar på söndag förmiddagarna varje vecka, då tänker jag springa, då springer jag oavsett vad det är för väder, och se till att du har liksom regnjacka vad du behöver från dig. Så att du liksom har förutsättningar där. Det finns liksom redan ramarna för att du ska kunna klara av dina mål. Det ska inte vara svårt, det ska inte vara jobbigt, det ska inte vara komplicerat. Sen är det också viktigt att du har under årets gång har delavstämningar med dig själv. Så här, hur ligger du till? Vad behöver du fokusera lite extra på? Vilket mål känner du så här, men det här, nu är jag klar med det här målet, men jag skulle vilja fortsätta den här riktningen, men jag behöver liksom step up my game, för det här var typ alldeles för enkelt, för jag är redan klar. Fortsätt utveckla, redigera, uppdatera. Så känn inte liksom att bara för det du skriver den 2 januari, eller nu är det några dagar in i januari, men jag tänker att vi håller på och tänker och klurar och liksom sätter igång. Se till att liksom det liksom lever, alltså dina mål lever med dig under det här året. För du kommer ju utvecklas och du kommer ju liksom byta riktning och du brukar byta intressen och sånt. Och då är det viktigt att du liksom låter målen följa med på den resan. Så ha del av stämningen med dig själv. Kanske en gång i månaden. Tänker så här, hur ligger till? Eller så har du alla dina mål uppsatta på kylskåpsdörren. Så du tittar varje morgon eller varje gång du öppnar dörren. Ska in och liksom laga mat. Tänker så här, den där behöver jag nog fokusera lite extra på den här veckan. För den har jag intappat bort lite. Och så, ja, men ha dem liksom närvarande i ditt liv. Och den sista knepet eller tipset. Och det viktigaste av allt är att fira dina mål. Alltså när du når målen, då gäller det att fira. Även om det är de här det små delmålen, det stora målet eller vad det än är. Känner du liksom att men nu har jag liksom lyckats. Till exempel då den här träningsgrejen. Om jag då under de första 3 månaderna faktiskt har i snitt tränat 2 gånger i veckan. Då efter 3 månader, då är det dags att unna mig någon liksom belöning. Och det kan ju vara vad som helst. I det här fallet så kanske det hade varit nya träningskläder för att liksom peppa mig för att kliva upp ett steg till. Det hade kanske varit några timmar hos en PT för att liksom väcka ännu mer träningsenergi. Det kunde varit kanske att jag bokar in en yogaresa. Alltså vad som helst. Alltså det behöver ju inte heller vara relaterat till målet. Men någonting som du verkligen så här sett. Så skriv ner, när jag når det här målet så ska jag unna mig x, y, z. Så att du vet precis vad det är du ska få, liksom, få som belöning för att liksom, hålla det som en morot. Jag hoppas att du har blivit lite inspirerad till att kanske eventuellt justera dina nyårslöften till nyårsmål. Och liksom tänka att vara till och se så här, är de här smarta? Eller inte, om du känner så här, jag har liksom valt riktigt bra grejer då. Så jag känner mig jättebekväm. Då kanske du behöver gå tillbaka till den här videon och påminna om vad som händer om du liksom fastnar lite på vägen. Annars hoppas jag att du har blivit inspirerad till att helt enkelt hitta målen som är för dig framåt in mot ditt drömliv 2022. Det var allt jag hade bjudit på den här videon och jag hoppas verkligen gillar den. Och gör du det så får du jättegärna trycka tummen upp och så syns vi i nästa video. Ha det så bra, hejdå!